en ångbåt från en kopia egentligen, va? Inte så? Mm. Ja, precis. Ja. So now I think we should draw Bill Webb into the boat branch in the decks, tycker jag. The decks. So then boat är a replica of Erik Nordvall, en första båt, Bignäs i 1836 med motor. Så back i 1800-talet så tar 14 dagar med häst att åka från Göteborg till Stockholm. Så när de släpper den båt, det tar bara 3 dagar. Så det var väldigt modernt. Ja, det var ju rent snabbt då. Så den båt sjunkade i 1856 i Värna. Vättern. Vättern. Utanför ön Jungfrun. Ja, exakt. Mm. Förlåt. Men de hittade den båt i 1980. Lägger 40 meter ner i botten. Mm. Det har klarat sig bra då. Det är replikat 2. Det är kallt i Vättern. Ja. Så det sätter på gång till att bygga en replika som började i 90-talet och slutet i 2010. Ja. Byggde i Farsvigs varv. Ja. Ja. Mm-hmm. Så det är invigning med drottning prinsess Victoria. Victoria, ja. Mm. Ja. Kronprinsessan. Ja. Mm. Så den är väldigt intressant projekt och företag för någon. För att det, bilen är registrerad med Transportstyrelsen och det finns allt registrerat med en aktiebolag. Ja. Som du kan få allt med intyg och papper om du köper båt. Eller du kan köra den utan license commercial som du kan ha som familjebåt och du kan bygga om som en husbåt och sånt typ. Den är godkänd i skeppsregistret. Alltså godkänd, ja. Det är jättebra. Mm. Så det är godkänt upp till ungefär 60 passengers. Mm. Det är sovplats för 20 pers. De driver den som en för event, företagsevent, bröllop. När det står i hamnen, det säljer ungefär 200 000 glass varje år. Men de som driver den, de ser det finns mer potential om du haft en båt i Stockholm-trakten. Ja, eller Göteborg-trakten, för att det finns mer turist och sånt. Mm. Så, det är en riktig gammal ångmaskin. Är det riktigt gammal, ja. Kostar snitt ungefär 70 mil till byggnads. Oj, oj. Det är 80 miljoner. Ja, det är nästan 7 meter bred och 30 meter långt. Väger ungefär 110 ton. Mm. Framhjulsdriven. Ja, den är storlek som en större fiskebåt. Mm. And I mean, the price vi har ut på auktion, jag tänker det är super, super billigt, vettigt pris. Mm. Men du måste ha en liten plan och du måste ha en plats att ställa den. Och den är ju inte gammal. Var ligger den någonstans nu? Den ligger i Sjötorp uppe på Götekanal. Så det går ju att köra åt alla möjliga håll med den. Ja, precis. Men det är ju fascinerande, alltså tekniken. Jag tittar ju helst på bilderna från maskinrummet med de här dubbla ångmotorerna och den stora ångpannan på 5000 liter vatten som ska värmas upp då. Det går åt ett och annat veträ till det, kan jag ju säga. Men det är ju en magnifik teknisk skapelse. Mm. Ja, det är ju otroligt. De såg att de tankade och fyllde den på ved. Ja, precis. Vad drar den i timmen då? En kubik. Full tank, 12 kubikmeter vid björkved. Vilket fint projekt att få till detta då och bygga den. Det måste vara en förening eller skola eller något. Ja, det tar ungefär 10 år. Till, här har vi maskinrummet, ja. Jättevackert ju. Det är svensk history. Ja. Det är inte varje dag du kan köpa sån. Alltså rätt lättmanövrerat med 2 skovlar då. Man ska lägga till. Så länge de går i samma hastighet. Du som är engelsman, kan det vara intressant på engelska kanaler och floder? Jag har lagt ut lite, jag fiskar ut lite med Steamboat Association. Så det finns sånt där mer? Ja. Så det finns några nyfiken utomlands. Men jag tänker att det måste stanna här i Sverige, för det är svensk båt. Ja, det vill man ju helst. Ja. Med vem betalar mest? Ja. Hela tiden. Siljan, Storsjön, alla de här ställena passar ju den. Eller var kvar i Vättern. Ja. Visingsö, Gränna, Askersund, Jo.
Jag tänkte på det var en kille som ringde mig. Jag var lite nyfiken till att ha den här Ryd Karlstad. Och ha den som en inställning för kommun för att dra in turist och sånt. Mm. Så det finns hur mycket potential, men det måste ha lite plan. Mm. Vi har väl lagt ut mycket information på nätet också så man kan läsa lite om hur det funkar med tillstånd och så vidare. Och aktiebolag som har tillstånden och äger båten. Aktiebolag, du måste bara ta lite koll, due diligence. Så men allt står där, för de måste ha godkänning för lifeboats för 50 pers. Ja, hur många kojplatser har han då? För det känns så mycket... Kojplatser, du kan övernatta 20 pers per båt. Det är lite som... Här ser man en koja, ja. Ja. Det är inte lyx, men det var inte lyx i 1800-talet. Nej, men man kan ändå... Du kan ju ha den till en sån affärsrörelse. Ja. Absolut. Jättemysigt. Helt unikt objekt kan man ju säga. Ja. Så, och ändå är det ett nybygg då, 2011. Ja, eller? 2011. Wow. Så om jag säljer den, jag är välkommen till alla andra att komma och intressa mellan ombåt. Jag kan bli en specialist. Precis. Steamboat specialist. Ja, men det blir roligt och det är ju ett fantastiskt chans att förvärva någonting som är extremt unikt och verkar vara väldigt välbyggt. Ja. Du sa att åka till Stockholm, ja, det tog en dag till Jönköping och sen åkte man hela Vättern med denna och sen tog det en och en halv dag till ungefär så var man framme. Ja. Ja, så det var like a rocket ship på den tiden. Härligt. Jag såg att det var någon hjälpmaskin ombord också, men det är inte det för finns, framdrivning då? Utan... Ja, det finns två generators där för ström. Ja. För power generators. Ja. Hushållsström. Ja, ja det, de går på diesel tror jag. Mm. Så att man inte blir kanon.